Bagheer Kvik, grattis till utmärkelsen årets utställning. Tack. Via Romer på Göteborgs stadsmuseum. Berätta, hur har arbetet gått till med utställningen? Det har varit en ganska lång process. Jag började med en väldigt liten utställning tillsammans, jag och en till rom. Tillsammans med frilansare, journalister och fotografer började en liten utställning som hette I vårt folk får hela världen plats. Och därefter mötte vi Göteborgs stadsmuseum som var intresserade av den här utställningen och gjorde en gemensam ansökan till ESF, Europeiska socialfonden. Och i samband med det så växte den här utställningen från den här lilla utställningen till att det blev den här Vi är romer-utställningen tillsammans med utbildningen. Ja. Så det har varit en lång process kan man säga. Ja. Det verkar som det finns ett enormt sug efter romsk kultur och att fler ska få lära känna den. Mm. Det här är kanske en del av att lära känna den romska kulturen. Jobbar du på flera olika sätt? Jag jobbar på flera olika sätt. Jag kallar mig för romsk aktivist och då ingår det att jobba på flera olika plan. Och museiutställningen tillsammans med utbildningen var väldigt viktig för att få hål på fördomar och myter. Och jag tror att det bästa sättet att slå hål på fördomar och myter är just genom kunskap. I okunskap så växer de här fördomarna och myterna fram. Ger man människor kunskap så kan man få bort de här fördomarna. Så att det här är ett plan att försöka synliggöra romerna, visa historien, ge människor kunskap om vem romerna är så att det inte blir en myt och den här romantiserade bilden av romerna utan visa en verklighet som har lett fram till en situation som är idag. Men det finns många olika plan att jobba med det här på. Musik och dans är inte ett av mina områden faktiskt. Nej. Jag är nog en av de romerna som inte kan sjunga eller dansa. Men berättelser, böcker, föreläsningar i flera olika plan som man kan jobba. Ja, nu vet jag att en del av utställningen kommer stå kvar i längre tid. Händer det något mer efter det här nu? Det gör det definitivt. Vi var nog inte beredda på att det skulle bli en sån stor succé som det blev. Vi har haft 130 000 besökare och 15 000 utbildningar. Och efter nu i januari när museet, när vi var färdiga med själva Europeiska socialfondsprojektet, så beslöt sig museet att behålla den historiska biten ett år till. Men även andra städer tar över utställningen. Ja. Så att Forum för levande historia har tagit över utställningen, ska ha den ett år i Stockholm. Och det blir även en vandringsutställning i västra Sverige. Men även i Bryssel och andra städer runt om i Europa kommer den här utställningen att vandra vidare. Så att det blev ringar på vattnet kan man säga. Ja. Och vad kommer du jobba med framöver? Jag kommer fortsätta att kämpa för mitt folks rättigheter. Nu kom vitboken ut precis och varit med i det arbetet och känner att vitboken är ett till steg på vägen för att bli av med antiziganismen som det heter, som lever och är full blom kan man säga över hela Europa och håller på och blir starkare i många, många länder. Och det gäller att vara aktiv i den här kampen mot antiziganismen. Så jag kommer fortsätta att kämpa för mitt folks rättigheter, både i Sverige och i hela Europa. Okej, återigen, grattis. Tack så jättemycket. Tack.